Hej och välkomna till Handelskammarens 15 snabba, med andra ord 08:15 i 15 minuter. Det är 15 snabba för oss. Här är tanken att du ska få komprimerad kunskap och insikt kring ett ämne som har koppling till digitalisering. Efter 08:30 kommer vi att svara på frågor som du har möjlighet att ställa i chatten här intill. Så det är fram emot en hel del frågor från er på den sidan. Dagens ämne, varför är innovation viktigt? Ja, idag ser vi ju med all önskvärd tydlighet att digitaliseringen driver på utvecklingen av våra tjänster och våra produkter. Våra kunder ställer högre krav kopplat till våra tjänster och produkter. Dessutom behöver vi faktiskt hålla våra konkurrenter på en armlängds avstånd. För att resonera lite mer om detta så har jag bjudit in Carl Sjöblom som är vd på Icorn. Carl har lång erfarenhet från innovation. Han har jobbat mycket med coaching och utbildning inom innovation. Så varmt välkommen Carl. Kul att ha det här. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Ja. Du såg häromdagen på LinkedIn där jag blev ganska avundsjuk egentligen. Det här med livslångt lärande. Du har pratat mycket om det där. Berätta lite grann. Vad har du gjort det senaste året? Då har jag läst på kvällar och helger på Stanford på distans och lärt mig ännu mer om ledarskap och innovation i olika perspektiv. Fantastiskt kul. Ja, jag gillar det där att man tar sig kragen och kommer ur detta. Men nu ska vi inte tala mer om dig utan nu ska vi gå in på ämnet. Så du får berätta lite grann om vikten av att innovera nu och framåt, Carl. Varmt välkommen och kör. Tack så jättemycket. Ja, det är... Jättehärligt att få med här och prata lite om det jag brinner för, innovation och varför det är så viktigt. Jag vill börja med att gå igenom definitionen av innovation så att vi alla börjar på samma plats. Innovation är alltså en ny produkt eller tjänst, en metod eller process som förändras och som skapar ett värde. Antingen ett helt nytt värde eller omfördelar värdet i värdekedjan. Till företaget som erbjuder den här produkten eller tjänsten, till kunderna eller till samhället i stort. Det är grunddefinitionen av innovation. Och det är bra att börja med. Vi står inför enorma utmaningar och jag tror inte att någon av er när ni slog på nyheterna i morse eller satt och läste tidningen på väg in med bussen eller hur ni nu tog er till jobbet kunde undgå att se att det ser lite mörkt ut. Det är krig, det är flyktingströmmar, det är klimatkris och på toppen av det har vi dessutom en ekonomi som inte går jättebra någonstans i världen faktiskt. Och på toppen av det har vi sedan då teknikutvecklingen som fullkomligt rusar iväg med nya tekniker eller ja. Några av dem är inte så nya, men de börjar bli mer och mer applicerbara även i så att säga vanliga företag och kommer oss närmare i form av virtual reality, augmented reality. Vi har ett metaverse som håller på att byggas och som vi ska förhålla oss till om vi ska finnas där och sälja våra produkter eller tjänster. Vi har AI som påverkar de allra flesta av oss och som jag vet var här och fick en liten genomgång på 15 snabba för några veckor sedan. Och sen har vi kvantdatorer som nu börjar komma ner i en prisnivå som gör att vi börjar kunna köpa dem och använda dem. Och de kommer få våra nuvarande datorer att se ut som kulramar ungefär i kapacitet och snabbhet. Det här har skapat någonting som heter MarTech's Law och inte Murphy's Law, den känner de flesta av er till. Men MarTech's Law går ut på att vi har en exponentiell tillväxt i teknikutvecklingen medan en organisation utvecklas betydligt mindre. Kan vara exponentiell till en början när man startar igång men sen kommer den utvecklingen att avta på grund av storleken. Och det gör att gapet mellan de här två kurvorna blir större med tiden och därför är det viktigt att som företag och som ledning förhålla sig till det här och bestämma sig för när man ska hoppa upp en nivå i den teknik som man använder sig av i utförandet av sitt arbete. Väntar man för länge så blir det väldigt dyrt och ett väldigt stort hopp och ibland kan hoppet faktiskt vara rent av omöjligt att ta. Det finns fyra olika typer av innovation som jag också vill gå igenom innan vi går in på lite mer huret. Vi har inkrementell innovation. Vi har, och det är små förbättringar ständigt hela tiden. Vi har underhållsinnovation
Och det är någonting som förlänger livslängden på våran produkt eller tjänst eller metod och så vidare. Sen har vi den disruptiva som fullkomligt skakar om och kanske skapar en ny bransch, likt Spotify. Och så har vi genombrottsinnovation som radikalt förändrar förutsättningarna. Hjulet var en sån grej. Elen när den kom och distribuerades ut till hushållen var en annan sån grej. Vad krävs då för att bli framgångsrik på att driva innovation? Jo, för att göra det här lite mer förståeligt så har jag gjort den här matrisen med 8 byggstenar och kommer att gå igenom dem lite för er. Det får också en konsekvens på varför man inte kommer att bli framgångsrik på innovation om man saknar någon av de här. Den första är ledarskap. En otroligt viktig byggsten i det här pusslet eller den här matrisen. Ledarskapet måste med alla medel visa att innovation är viktigt för våran framtid. Det är på den vi kommer att tjäna pengar i framtiden. Man måste prata om det här ständigt och upprepande för att få med sig de anställda och tro på att det är det här som är våran viktigaste punkt. När man har bestämt sig för det, ja, då måste man... Jag skulle säga det, om man inte lyckas med det, då kommer innovation aldrig att hända. När man väl har bestämt sig, ja, då måste man sätta en vision som tydligt visar att det är den här riktningen, de här typerna av innovation vi jagar. Och den ska man göra väldigt klar och tydlig för sina anställda givetvis, men också lägga ut på sin hemsida för att attrahera nya samarbetspartners som fattar vart man är på väg och ser att de kan jacka i och komplettera den här idén. Eller visionen. Men också för kunderna. Och visa för dem att det är oss du ska välja bland de möjligheter du har att välja. För vi kommer att ständigt förbättra oss på det här området. Lyckas man inte med det, ja, då kommer folk och kunder springa runt och vara konfunderade. Sen har vi inkludering som den tredje byggstenen. Det är en extremt viktig del där alla de parter som är med i bolaget och påverkar den här innovationen måste vara med i teamet som jobbar med den. Och har man inte det, då kommer vi fortsätta jobba i silos. Och det tror jag att de flesta som tittar nu eller som lyssnar i efterhand kommer hålla med om att silos är inte rätt sätt att jobba i en organisation av dagens klimat. Den nästa byggstenen är tidslinje. Extremt viktigt att veta när ska vi vara klara med den här innovationen. Och utifrån det så kan man ju också bryta ner det och se om vi ska vara där om 2 år. Vart måste vi då vara om 1 år eller om ett halvår och en månad och så vidare. Lyckas vi inte med det och sätta den tidslinjen, då kommer vi vandra fram och tillbaka med vårt arbete och inte riktigt ha koll. Den femte byggstenen är kompetens. Är väldigt viktigt att tillse att man har rätt kompetens för att lyckas med det här innovationsprojektet. Och har man inte den på plats idag, då kan man givetvis rekrytera den. Och under tiden som man behöver på sig för att rekrytera någon så kan man hyra in en innovationskonsult likt mig själv eller någon av mina kollegor i branschen. Sen har vi resurser som nästa byggsten. Otroligt viktigt att ge innovationen och projektet de resurser som behövs i form av antal anställda som jobbar med projektet, men också pengar och tid och så vidare. Misslyckas man med att tillsätta rätt resurser, då kommer de anställda inte ta ledningen som seriös i sin ambition att bli innovativa. Då tappar man det mandatet helt enkelt. Den sjunde byggstenen är beslutsamhet. Otroligt viktigt att visa att vi menar allvar med det här. Ständigt återupprepa, som jag sa ifrån ledningens sida, att det är hitåt vi ska. Det är det här som är viktigt för oss. Gör man inte det utan tar upp det någon gång var tredje kvartal, ja, då kommer innovationsarbetet vara väldigt av eller på. Och det är ju inget bra om man ska lyckas. Den sista byggstenen är kommunikation. En väldigt, väldigt viktig del, inte bara när det gäller innovation utan det mesta vad gäller företagande.
Att ständigt kommunicera till de anställda de framsteg som man gör, de eventuella projekt som misslyckas och vad man lärde sig av det, så att man ingjuter tron att okej, då lyckas vi nästa gång, för nu lärde vi oss att så där funkar det inte att göra. Men också givetvis utåt mot kunder och potentiella samarbetspartners, så att man visar att man är en vinnare och att det är oss ni ska satsa på. Så sätter man alla de här, det finns givetvis en rad olika saker som ska in i de här boxarna och som man kan prata mer om vid ett annat tillfälle. Vart börjar man då? Är nästa lämpliga fråga. Jag vill börja med att säga att det här är så viktigt, så att satsar man inte på det, då kommer man så småningom om att dö som organisation. Olika branscher kommer att drabbas olika snabbt, men beroende på hur teknikberoende man är. Men så är det. En annan bra plats att börja, det är att helt enkelt utvärdera företagets innovationskraft. Genom att ta in någon som tittar över ens förmåga att innovera. Vad har vi på plats, så att säga? Vad har vi för kompetens? Och vilken kultur har vi? Det här är en jätteviktig del i att bli framgångsrik på innovation. Man måste ha en kultur som främjar innovation. Och det finns givetvis en rad tips och tricks om hur man skapar det. En sak är ju till exempel att det här teamet som ska jobba med innovation måste ha en incitamentsmodell som driver innovation. De kan ju inte avlönas på kvartalsrapporten som kommer här om en månad eller två, eller vart man nu befinner sig. Utan deras intäkter kommer ju komma till företaget, eller de intäkterna av innovationen kommer ju komma om något år eller två eller fem, beroende på hur stor den är. Ledarskapet, återigen, extremt viktigt att gå igenom och titta på vad har vi för förutsättningar där eller inte. Och allmänt strukturen i organisationen som man har. Att få hjälp med att ta reda på vart är vi för att kunna ta sig dit man vill. Det är liksom grundprincipen för all orientering. Det finns sedan januari 2020 en ISO-standard i Innovation Management. Och den övergripande familjen heter 56000. I nära anknytning till det så släpptes också 56002, det vill säga hur man implementerar ett Innovation Management-system i en organisation. 300 företag som gick samman och stötte och blötte sina erfarenheter och kom fram till att det här är best practice. Och vi har även 56001 som är i antåg här, och det är hur man certifierar hela företaget som innovationskraftigt. Allting är byggt med en system approach, det vill säga att det finns inte en one size fits all, utan var och en organisation och företag får börja där man är, och sen bygger man ett system som man ständigt kan förbättra och ständigt kan förfina. Eller så kan man gå vår onlinekurs på acorn.com, så klickar ni på training och hamnar där och ser vad man får när man går den här kursen. Eller så bara hör ni av er till mig med ett mejl, karl.schoblom@acorn.com. Och stort tack för att ni har lyssnat. Tack ska du ha själv. Tack ska du ha själv, Karl. Fördömligt snabbt koncentrerat på ett så stort och brett ämne. Man blir imponerad faktiskt. Du, det är ju så att den 5 oktober klockan 08.00 kör du en fördjupning av detta i Varberg på ett medlemsseminarie. Något snabbt ord, vad kommer du att fästa upp mer uppmärksamhet kring då? Då kommer vi gå in på de här olika byggstenarna, de 8 stegen, och vad som ska finnas i de lådorna för att hjälpa kunderna inse lite hur man ligger till i innovationsförmågan, eller vart man är helt enkelt. Och då kör ni det i en real life, och ni ska kunna workshoppa och ha lite interaktion mellan varandra. Precis, precis. Det kommer bli små bikuper, och där företagen får prata igenom och diskutera, stöta, blöta och få lite handfasta tips av mig vad de ska tänka på. Vi länkar på, så ser ni länken på våran chatt. Innan vi går vidare nu med era frågor, så lite om nästa 15 snabba som vi kör den 13 oktober, samma tid. Då är temat ta kontrollen över ett varumärke. Här får vi lite goda tips på hur man kan sticka ut i en digital snabb marknad och profilera sitt varumärke. Och det är Thomas från Krusenstjärna, han är senior konsult i värdendriven affärsutveckling.
lyssna på det, för att jag har lyssnat på det själv, det är fantastiskt bra. Så tack för er som har hängt på och lyssnat på 15 snabba. Nu ska vi ta lite frågeställningar här, om vi har fått in några i chatten. Ska vi se om det dyker upp några frågor här i chatten. Under tiden vi väntar på frågorna, du Carl, finns det KPI:er eller hur mäter man in att man är effektiv när man jobbar med innovation? Ja. Det finns definitivt lite viktiga KPI:er att titta på. Det beror lite på var företaget befinner sig i sin innovationsresa. Är man ett företag som Spotify till exempel, då trillar det säkert in 100 förslag i veckan om innovationer och idéer som man har. Är man däremot ett mer moget bolag i en mer mogen bransch, så kanske man inte är så van att jobba med det och så vidare. Så det beror lite på var man är, om man ska mäta kvalitet, kvantitet, antalet innovationer som man kommer på eller idéer man får och så vidare. Men det finns ett antal givetvis att titta på, det gör det. Du, hur stimulerar man att komma igång om du tar ett bolag då som kanske inte känner att man har jobbat med innovation och ser att ja, men jag behöver ändå röra mig i den riktningen? Hur tänker man då? Jag skulle föreslå att man tar ett litet samtal till mig och till exempel kör en workshop med hur man blir bättre på att tänka utanför boxen. Men det finns också böcker på ämnet, ideation, hur blir jag bättre på att få idéer? För det är en träningssak som så mycket annat här i livet, så kan man träna sig till att bli bättre på att få idéer. Mm. Och det är precis som du sa tidigare, det bygger uppifrån och ner. Det är företagsledningen måste vara involverad för att man ska få det att fungera. Man måste vilja resurssätta och så vidare. Ja, ja. Är det några branscher så där som du känner är lite utsatta och snabbt behöver komma igång med sin innovation just nu? Alla branscher behöver det mer eller mindre. Det beror lite på hur tekniknära man ligger, hur viktig del den här tekniken som jag pratade om innan med AR och VR och så vidare, AI. Men jag skulle säga att nästan alla branscher behöver ta sig en funderare. Om man inte råkar vara rörmokare, för den tekniken kommer nog att se likadan ut ett tag till. Men de allra flesta branscher, absolut. Ja. Då tackar vi dig, Carl. Här har kommit in från Thomas Holst. Vilken förmåga på personlig plan ser du viktigast att arbeta med för att förändringar börja komma, står det här. Jag skulle säga öppenhet. En bra idé kan komma från precis vem som helst i organisationen. Jag brukar ibland visa när jag kör en lite längre dragning en bild på filmen Ratatouille. Den har några riktigt bra exempel kopplade till innovation. I den filmen så är det en mus som visar sig vara väldigt bra på att laga mat, vilket ju sätter alla Guide Michelin-guider på, eller bedömare på pottan. Men han är ju de facto väldigt, väldigt duktig på att laga mat. Och precis så är det med innovationer också. Det är inte innovationsteamet som är de som nödvändigtvis måste komma på idén. Det kan vara precis vem som helst. Och därför är öppenhet för andras idéer, att de kan vara fantastiska. Det skulle jag säga att det är den viktigaste delen. Att släppa den personliga stoltheten och bara lyfta sina kollegor och höra vad de har att säga. Var nyfiken på världen och wow, titta här ett hål, vad ska vi fylla det med ungefär, eller? Ja, lite så. Vi har alla våra filter som vi ser världen igenom, beroende på hur vi är uppväxta och var vi är uppväxta och så vidare. Men det kan komma bra idéer från precis var som helst. Ja, underbart. Ska vi se, dyker upp några fler här? Det var lite tomt med det. Men då, Carl, då avrundar vi detta. Du ska ha ett stort tack för en mycket intressant och givande dragning idag. Och ser fram emot att titta på dig den 5 oktober i Varberg. Tack ska du ha, Carl. Ha det gott. Tack så jättemycket. Ha det gott. Hej.